Då kom en man fram till honom och frågade: Mästare, vad ska jag göra för gott för att få evigt liv? Jesus sa: Varför frågar du mig om vad som är gott? Det finns bara en som är god. Men vill du gå in i livet, så håll budorden. Vilka? Frågade han. Och Jesus svarade: Dessa. Du ska inte dräpa. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Du ska inte stjäla. Du ska inte vittna falskt. Visa aktning för din far och din mor. Och du ska älska din nästa som dig själv. Då sa den unge mannen: Allt detta har jag hållit. Vad är det som fattas? Jesus svarade: Om du vill bli fullkomlig, så gå och sälj allt du har och ge åt de fattiga. Då får du en skatt i himlen. Kom sen och följ mig. När ynglingen hörde svaret gick han sin väg bedrövad, för han ägde mycket. Men Jesus sa till sina lärjungar: Sannerligen, det är svårt för en rik att komma in i himmelriket. Ja, jag säger er, det är lättare för en kamel att komma igenom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. När lärjungarna hörde det blev de bestörta och sa: Vem kan då bli räddad? Jesus såg på dem och sa: För människor är det omöjligt, men för Gud är allting möjligt. Då sa Petrus: Vi har ju lämnat allt och följt dig. Hur blir det då för oss? Jesus svarade: Sannerligen, vid världens återfödelse, när människosonen sätter sig på härlighetens tron, ska också ni som har följt mig sitta på 12 troner och döma Israels 12 stammar. Var och en som för mitt namns skull har lämnat hus eller bröder eller systrar eller far eller mor eller barn eller åkrar ska få 100-falt igen och ärva evigt liv. Många som är sist ska bli först, och många som är först ska bli sist. Med himmelriket är det som när en jordägare vid dagens början gick ut för att leja arbetare till sin vingård. Han kom överens med dem om en dagspenning på en denar och sände iväg dem till vingården. Vid tredje timmen gick han ut igen och fick se några andra stå sysslolösa på torget. Till dem sa han: Gå bort till vingården ni också. Jag ska ge er skäligt betalt. Och de gav sig dit. Sedan gick han ut vid sjätte timmen och vid nionde och gjorde likadant. Vid elfte timmen gick han ut igen. Och när han såg några andra stå där sa han: Varför står ni här hela dagen utan att arbeta? De svarade: Därför att ingen har lejt oss. Då sa han: Gå bort till vingården ni också. På kvällen sa vingårdens ägare till förmannen: Kalla samman arbetarna och ge dem deras lön. Börja med dem som kom sist och sluta med de första. De som hade lejts vid elfte timmen kom fram och fick en denar var. När sedan de första steg fram trodde de att de skulle få mer, men fick var sin denar de också. Då protesterade de och sa till ägaren: De där som kom sist har bara hållit på en timme, och du jämställer dem med oss som har slitit hela dagen i solhettan. Då sa han till en av dem: Min vän, jag är inte orättvis mot dig. Vi kom ju överens om en denar. Ta nu vad du ska ha och gå, men jag vill ge den sista lika mycket som du fick. Har jag inte rätt att göra som jag vill med det som är mitt? Eller ser du med onda ögon på att jag är god? Så ska de sista bli först och de första sist.